TV-teamet från Rederiet för Linda. Om du tittar upp så ser du dig själv i Bingolotto. Ja, det gör jag. Ser jag. Jag är lik, mig själv ändå. Där var en ny frisyr. Mm. Ja. Lite skägg. Ja, exakt. Ser du? Mm. Det var en rolig sommar. Ljuset på kaffe i publiken, vad härligt. Jonathan, vår barista. Här ser vi premiärbilder från första programmet förra veckan. Marcus och Martinus var på besök. Det sitter i blodet. Ja. Ja, det kan få dutta åt mig, Paul, om du vill. Vad är det? Ja, och vad säger du då? Enkel femma. Bingo! Yay! Yeah! Vi byter lott. Har vi fått bingo? Kan man få bingo igen? Det är dubbel bingo. Bingo!
Grattis! Ja, den! Ja, just det. Ja, den är finare. Ja. Men var det flera som fick bingo i studion? Va? Vi vill kolla din.